Att upptäcka stroke på en medvetslös eller sövd patient är jättesvårt. Här på Neuroiva står vi inför ett problem där en hel del av våra patienter som är skadade i hjärnan från början och ligger nedsövda utvecklar sekundära komplikationer i form av en ny stroke. Det är det kliniska problemet som är upprinnelsen till vårt projekt. Den sövda hjärnan, eller medvetslösa hjärnan, är väldigt svårundersökt. Men hjärnan har andra möjligheter att påverka kroppens alla andra organsystem. Och vi vill dra nytta av att hjärnan skickar signaler till andra organ. Vi har nu möjlighet att samla in dem tidssynkroniserat i en extern fristående monitor. För att sedan analysera om vi kan se mönster från andra organsystem som ger tecken på att patienten håller på att utveckla en stroke. Vi har jobbat i det här projektet ett par år. Försöker lösa de tekniska utmaningarna som uppstår när vi samlar väldigt många olika signaler. Och försöker hitta de små mönster som finns mellan de signalerna. Och för att göra det, då har vi utvecklat både forskningsmetodik och även det system med maskininlärning i grund och botten. Forskningsmetodiken går ut på att vi har planerat hela studien med ett antal olika experiment eller kliniska studier. När vi är i mål med projektet så ser jag ut en bild där vi har en teknisk utrustning, någon typ av algoritm, en dator som är kopplad till monitorerna i neurointensivvård som monitorerar patienterna dygnet runt, per sekund, per minut för att kunna varna eller på något sätt signalera till läkarna att nu händer det någonting, nu måste man agera. Om vi skulle lyckas att ta fram en metod som kan hjälpa oss att hitta tidiga tecken på stroke på medvetslösa patienter så skulle det innebära att vi tidigt skulle kunna upptäcka en komplikation och också då ha möjlighet att åtgärda den och förhindra permanenta hjärnskador.